hemmalaget i anfall. Adde Walter till Mikaela Bernardsson och 1-0 till Heid. Nu är ställningen 2-1 till Skuru. Linnea Arvald på kanten kvitterar till 2 lika. Nu leder Heid med 4-2. Där Emily Westberg reducerar till 4-3. Som blir 5-4 genom Erik Claesson. Skur i anfall. Emily Westberg och 5 lika. Caroline Levander får bollen och 6-5 till Heid. Och den passningen ser vi en gång till. Och så en snabb kontring, Mikaela Bernardsson och 7-5. Och 2 duktiga målvakter. Karin Karlsson räddar. Snabb kontring. Elin Karlsson. Och så ut på kanten med Skurumålvakten räddar. Heid igen. Inspelning till Amorine Webb. Och det är 8-5. Och Heid igen. Sandra Kvarnström. Och 9-5. Men Skuru kom tillbaka. Har ju Nathalie Hagman på kanten. Där får hon bollen. Och skruvar in 9-7. Och den skruven ser vi givetvis en gång till. Och Skuru kröp allt närmare. Emma Pettersson 10-9. Slut på första halvlek. Sofia Aurelius och 12-10. Så över till andra halvlek. Heidi anfall. Drar med bollen. Över till Nathalie Hagman. Reducering 13-12. Nu är ställningen 16-14 till Heid. Sofia Aurelius får bollen. Lobbar in 17-14. Elin Karlsson får tag i bollen. Behåller Heid-anfallet. Och så ut på vänsterkanten igen till Sofia. Och det är 18-15. Men Skuru kom tillbaka, ligger bara under med ett mål. Där Johanna Westberg kvitterar till 18 lika. Nu är ställningen 19 lika. Annika Wiel skruvar in 20-19. Nu är ställningen 20 lika. När Sofia Aurelius får bollen och ger Heid ledningen igen. Men då kommer Nathalie Hagman, gör sitt 8:e mål och kvitterar till 21 lika. Karin Hultgren där, nummer 7, kom in och ger Heid ledningen igen. Nästa anfall, Mikaela Bernardsson och 23-21. Men återigen så kom Skuru tillbaka. Emily Westberg. Och det är kvitterat. Straff för Heid. Caroline Levander. 24-23. Och Skuru i anfall. Men Karin Karlsson räddar. Nytt Skuru i anfall. Och en härlig inspelning från Emily Westberg till Anna Walter. Och det är kvitterat. Den inspelningen ser vi givetvis en gång till. Heidi anfall. Har chans att avgöra. Men Skurumålvakten klarar. 10 sekunder kvar utav matchen. Skuru i anfall. Bollar fram och tillbaka. Men blir avblåsta. Och det sista som händer i matchen. Ett frikast för Heid. Återigen en jämn match. Slutar 24 lika. Vi är ju väldigt svårslagna, men samtidigt kan man ju säga då att vi har svårt att sätta pricken över i. Men
Idag är en rätt tuff match för oss. Vi får inte riktigt till spelet och vi får slita mycket i matchen. Och så att det är svårt att säga hur man ska hantera en oavgjord match. Men vi är till viss del nöjda. Ja, ni är i ledningen ett par gånger. Leder 23-21 och har bollen sista minuten. Ja, vi har ju lite chans att stänga matchen några gånger. Samtidigt så har de bollen sista 15 och det hade varit total antiklimax då om de hade satt den. Så att det är svårt att hantera det, men det är klart att vi vill vinna hemma. Det var lite nervöst på båda håll. Ja, det var en rätt hafsig match. Det känns som att vi inte riktigt är i 100% i form nu. Vi har varit bra länge och jag tror att detta var 16:e matchen inklusive försäsongsmatchen och vi har losat två. Så att vi är inte riktigt 100% just nu. Nathalie Hagman, det var ingen tanke på punktarna. Nej, hon spelar ju på kanten så att vi försöker ta bort henne så gott vi kan det. Men hon är ju en ädra målskytt och får väl göra lite för mycket enkla mål tycker jag. Det vi inte riktigt får träff på henne, vilket vi kanske borde fått. Vad tar du för positivt med dig från matchen? Nej, men det är väl det att vi ger oss aldrig och idag får vi slita oss igenom matchen ordentligt. Och bättre lag än oss har kanske förlorat en sån här match. Så att, vi är inte nöjda, men ett kryss är väl inte helt orättvist. Och de kommande här nu, Kärra och sen Lugi hemma? Ja, det är inget att ta för givet. Alltså, Kärra är ju ett derby och Lugi hemma, där får vi vässa formen lite grann. Så att det är två matcher som vi tycker vi har god chans att ta. Ja, Lugi överraskade och slog sig över år. Ja, förvånande givetvis, men gjorde det väldigt bra den matchen. Spelade taktiskt mycket skickligt, men vi kan säkert överraska dem här. Så målsättningen ligger kvar och blir bland de bästa? Ja, det är klart vi vill så högt som möjligt. Ingen tvekan om det.